Bara David av Lina Stoltz. Det här är en ungdomsbok som är otroligt spännande. Den är både dramatisk och utforskande och handlar om Ida som är 11 år som alltid har önskat sig en syster. En dag får hon veta att hon ska få en bror. Men David är 15 år. Familjen har bestämt sig för att bli ett familjehem. Och vad gör det med en familj?